Jämna vägen för Gud, bered väg för Herren. Alla dalar ska höjas, alla berg ska sänkas. Vad som är krokigt ska bli rakt. Jämna vägen för Gud, bered väg för Herren. Alla dalar ska höjas, alla berg ska sänkas. Vad som är krokigt ska bli rakt. För Herren kommer, Herren kommer. Alla ska se hans härlighet. Herren kommer, Herren kommer. Jord och himmel fröjda sig inför honom som var och som är och som kommer. Jämna vägen för Gud, bered väg för Herren. Alla dalar ska höjas, alla berg ska sänkas. Vad som är krokigt ska bli rakt. Jämna vägen för Gud, bered väg för Herren. Alla dalar ska höjas, alla berg ska sänkas. Vad som är krokigt ska bli rakt. För Herren kommer, Herren kommer. Alla ska se hans härlighet. Herren kommer, Herren kommer. Jord och himmel fröjda dig. För Herren kommer, Herren kommer. Hälsa dig varmt välkommen till Västra Frölunda, i Pingstkyrkan här i Västra Frölunda. Jag heter Manfredo Pong och jag leder den här gudstjänsten den här förmiddagen. Tredje advent, vi väntar fortfarande på ankomsten, våran konung här i Jesus Kristus. Och den här gudstjänsten kommer att fyllas med julspel, ja. Vi brukar ha julspel där vi återspeglar vad som hände där i Betlehem för 2000 år sedan ungefär. Låt mig få ta med dig till Lukas kapitel 2 från vers 6 där berättelsen börjar om Jesu födelse. Medan det befann sig där var tiden inne för henne att föda. Hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem och det greps av stor förfaran. Men ängeln sade till dem, var inte rädd, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Ska vi lägga den här gudstjänsten i Guds händer? Så tackar jag dig, Herre, för att vi får samlas idag inför dig. Jag tackar dig för att vi får vänta på konungen, vår konung, världens konung, som kom till den här jorden för att vi ska få kontakt med dig här i. Jag tackar dig för samtliga som kollar på den här gudstjänsten. Jag ber om att du ska närvara hos dem. Jag
ber att du ska sitta med dem i hemmet där de är, framför tvn, mobilen, vad det nu än kan vara, så ber att du ska få beröra dem mer än bara genom att stirra igenom en skärm här. Och jag ber om att du ska välsigna det som händer här på scenen. Jag ber att du är med och att den helige anden ska få leda oss i det vi har att säga till dig här. Tack Jesus för att vi får samlas inför dig idag. I Jesu Kristi namn jag ber. Amen. Amen. Ska vi fortsätta sjunga tillsammans? Majestät, fullkomlig och ren.
Det är en glädje att få stå här i den här förmiddagsgudstjänsten och få dela ut biblar till några av våra 11-åringar här i församlingen. Likt som vi brukar göra i december månad. Och jag har med mig 3 styckna tjejer här idag som kommer få varsin bibel. Men jag vill börja och läsa ett bibelord som står på första sidan i deras bibel. Där det står så här. Psalm 119 och vers 105. Dina ord är som en lykta som lyser upp stigen framför mig och hjälper mig att inte snubbla. Och det tror vi att den här Bibeln är. Att det är Guds ord, att den är väsentlig för alla åldrar och att den kan guida oss genom livet i alla de skeden vi är i. Så jag vill börja med att bjuda upp den första och det är Saga Wahlund. Välkommen upp. Varsågod, Saga. Och den andra som får en bibel, det är Felicia Johansson. Välkommen upp. Varsågod, Felicia. Och den sista som får en bibel idag, det är Ella Netzner. Välkommen upp. Varsågod. Och det är några biblar till som jag har här. 3 stycken som tyvärr inte kunde vara med idag just av olika anledningar. Men de kommer att få en bibel vid senare tillfällen. Men vi kommer att avsluta med att be en bön för de här 3 tjejerna som har fått sin bibel idag. Så var gärna med i den bönen nu. Tack älskade Fader för att du för att ditt ord är sant, Herre. Att det är någonting som är aktuellt, att det är någonting som kan guida oss genom vårt liv, Herre. Tack för att det är aktuellt för gammal som ung, Herre. Vi ber för de här 3 tjejerna som jag har med mig här nu, Herre. Ber att att du kommer och möter dem i bibelläsning och i relation med dig, Herre. Att den här Bibeln verkligen får vara ett verktyg att komma närmare dig och lära känna dig ännu mer, Herre. Det ber vi om i Jesu namn. Amen. Som ni kanske har varit med de tidigare veckorna så har vi haft en novemberinsamling och den är avslutad. Och det blev en lyckad insamling. Vi tackar dig för den givna gåvan. Jag vill återigen tacka er för som har bidragit i det stora och i det lilla som ni har gett av. Tack så mycket och Gud välsigne er. Nu är det dags att ta upp kollekt. Den kollekten kan du ta upp på olika sätt som du får upp information uppe i skärmen och nere i beskrivningen. Var med och ge och var med och bidra till att få göra Guds verk och sprida det goda evangeliet. Tack så mycket för din gåva. Come on.
Egentligen kanske jag skulle läst hela Lukas 2 här för att ni skulle få en helhetsbild av julevangeliet. Men vi vet ju inte hur det hände, eller snarare hur det kanske hade sett ut idag. Så istället har vi gjort en liten tolkning. Så varsågod, över till Jul-Maria. Nu ska ni få följa med på en resa in i julevangeliet. Men i år så kommer det inte bli som det brukar. Men med tanke på att ingenting har varit som det brukar i år så kommer det nog passa ganska bra in i alla fall. Så jag tänkte ta med er på en resa. För det här hände när kung Carl Gustav var kung i Sverige. Stefan Löfven, han var statsminister. Och Anders Tegnell, han var statsepidemiolog. Det var ett nytt ord som vi hade lärt oss. Att det utgick en skrivelse från riksdagen att alla människor i hela landet skulle kollas på sin identitet. Och därför, titta, det var Löfven och Tegnell. Coronasäkert avstånd. Bra grabbar. Hålla avstånd. Och, ja men det här funkar inte. Kan inte du ta över och filma istället? Alla ombads därför att resa, coronasäkert såklart, till den stad som de kom i från början. Det blev komplicerat för skattemyndigheten för det har varit en omfattande flyttning och inflyttning i landet de senaste 20 åren. Och många människor har också flytt hit från andra länder och världsdelar. Här nere i Vingasalen. Här brukar vi ha söndags, våran söndagsskola. Så om ni tar och sätter er där på kuddarna så ska vi fortsätta berättelsen. Så var var vi nu då? Jo, därför reste Josef och Maria till Västra Frölunda. För det var där deras familjer kom ifrån och där hade de bott i alla fall tills de gick i förskolan. Och i själ och hjärta så var de riktigt goa gubbar. Denna identitetskoll, den sammanföll så illa med att Maria var gravid. Och dessutom var det mitt i julruschen. När de kom med spårvagnen hit till Frölunda torg, då letade de efter någonstans att bo. För allting inne i Göteborg, det var redan fullbelagt. Och i ärlighetens namn hade de varken haft råd med Gotia Towers eller Scandic Rubinen. När de en dag befann sig på Frölunda torg hörde de lite musik som strömmade från en vacker kör. Thank you.
där, mitt i ruschen, fick Maria verkar. Vattnet gick. Ja, allting gick så fort. Josef tog fram sin mobiltelefon och ringde till förlossningen på Östra sjukhuset. Välkommen till Sahlgrenska universitetssjukhuset. Just nu är det många som ringer, men vi besvarar ditt samtal så fort vi kan. Om läget är akut, ring 112. Men han kom inte fram i telefonkön. Så på toa med skötbord vid familjeloungen på övre plan vid Olens födde Maria barnet. En pojke. Hon tvättade av honom och la honom i en kundvagn. För vad skulle hon ta sig till? Nu var det verkligen läge att snabbast möjligt ta sig till sjukhuset. Vilken tur! Då skulle hon säkert få sova och bo kvar där åtminstone ett par dygn. Fortfarande kunde man höra körens vackra sånger i bakgrunden. Vem har tänt den stjärnan som speglats i ditt öga? Vem tog mörkret bort i hedens blick din första natt? Vem har flätt strån omkring din panna? Vem har fört sig vise till vårt stall, min kära skatt? Är du en av tusen små? Är du han de väntar på? Du, mitt lilla barn, ängel givit namn. Är du jordens då? Alltså, fattar ni hur galet det skulle sett ut? Och det var förmodligen lika galet som ni kan föreställa er. Men när det hände var det istället i ett stall. Och det luktade säkert inte bättre än på toalettet här i dramat. Hoppas ni sitter skönt, för det är en bit kvar. Så sitt här så länge. Samtidigt utanför Sannegårdens pizzeria i Önnered stod ett gäng coola tonårskids och hängde med sina kickbikes som de alltid brukade göra. Plötsligt såg de något de inte sett förut. Där kom något som liknade en väktare. Men hon såg snäll ut som en strålande ängel när reklamskylten lyste på henne. Hon gick fram till kidsen och sa: "Coola ner gänget. Ni behöver inte vara rädda för mig. Jag har inte kommit för att kolla om ni har hjälm. Jag ska tipsa er om någonting riktigt häftigt som nyss inträffat. Jag fick just höra det över radion. Och tro mig, åk över till torget, för ett barn som ska bli er generations stora idol har fötts inne i gallerian. Han kommer att bli prinsen av fredsriket, och detta är kännetecknet för er. När ni kommer fram till entrén vid Olens
ska ni se att en ung tjej och hennes äldre kille som kommer ut med en kundvagn. I en hemköpskasse i kundvagnen ligger en liten nyfödd baby och skriker. Alltså det ser helt sjukt ut. Så vill ni se det här, då får ni ta och skynda er dit. Och plötsligt börjar högtalaren i pizzerian att spela Stilla natt. Och allt blir så fruktansvärt overkligt. Och när sekutasvakten gått, sa de till varandra, vi drar över till torget och sparar in läget. Alltså, det var inte de som vi förväntade oss som fick reda på det här första gången. Men vet ni vem det var som fick reda på det i den riktiga berättelsen? Det var herdar, precis. Ja, och man tyckte inte att de var speciellt viktiga på den tiden. Men nu var det istället några barn som många kanske inte hade lagt märke till där de stod utanför pizzerian. De flexade lite på sina kickar och gav järnet och kom snabbt som ögat över till parkeringen vid Frölunda torg. De bromsade med en sladd och hoppade av cyklarna. Av med hjälmarna, och vad får de se? Jo, ut genom huvudentrén kommer mycket riktigt en ung tjej och kille dragandes på en kundvagn. Och ur högen av kassar hörs ljud från ett skrikande barn. Kidsen lämnar sina kickar och tror det eller ej. Men där ligger en unge och skriker. Allt ser så helt sjukt overkligt ut. Då berättar de för killen och tjejen, som förresten hette Maria och Josef, om allt som den här väktaren hade sagt, och hittills hade faktiskt allting stämt. Som de förstår det ska han, alltså bebisen alltså, en vacker dag vinna Idol. Han skulle vinna något som hette Prinsen av fredsriket. Men det programmet hade de aldrig någonsin hört talas om. Men Maria la allt det här på sitt minne och som en dyrbar skatt i sitt hjärta. Giv att dina dagar får bli till andras glädje. Giv att alla ska jag glömma det ord som jag fick höra. Vad som än oss hände vill det ge oss kraft och mod. Är du en av tusen små, är du han de väntar på. Du Kidsen med sina kickar stod först lite tafatta och bara tittade på ungen i vagnen. Han skulle tydligen heta Jesus, men vad var det för speciellt med honom? Han såg ut som alla andra småungar. Så de drog med högljudda tjut bort från parkeringen tillbaka mot Önnered. Men en vände om och undrade om
Maria och Josef eventuellt behövde hjälp med något. För alla de träffade så berättade de nästan i munnen på varandra om vad de hade varit med om. Både TV4 och GP och andra kom och gjorde reportage med dem. Men den där väktaren, den såg de aldrig någonsin igen. Och det var ju grymt. Synd, för att hon var ju riktigt trevlig. Riktigt fräck ju. Ett par influencers från storstan långt bort hörde talas om det här och bestämde sig för att åka ner till Götet med några giveaways. Men redan innan de hade hunnit ner till västkusten hade nyheten blivit viral och fått stjärnstatus. Senare satte sig Maria med sin laptop och skrev ner allt det hon hade varit med om. Nu kan alla gå in på hennes Insta-story och läsa hennes berättelse. Hashtag Julmaria. Tur för Maria och Josef i denna nutida tolkning att de i alla fall var svenska medborgare. I den riktiga berättelsen i Lukas 2 kom deras situation närmast att liknas vid den som vissa asylsökande drabbas av idag i vårt avlånga land. Det blir avslag på asylsökan på grund av att deras skyddsbehov uppfattas som överdrivna. Så de utvisas eller får gå under jorden, leva som icke-existerande människor eller papperslösa. För Josef och Marias del blev det en flykt till Egypten undan den hotfulla faran i det förlovade landet. Det finns inte mycket denna berättelse att romantisera över, och att detta barns födelse firats i mer än 2000 år är det närmast obegripligt. Om man inte tror att han verkligen var ett gudabarn. Att han var son till Gud själv. Född av en ung judisk flicka. En flicka som dessutom själv trodde att hebreernas Gud en dag skulle låta sig födas som människa genom en ung flicka. Om Jesus aldrig hade fötts där och då utan var på G nu, hade vi då tagit emot honom för den han är? Skulle vi överhuvudtaget ha känt igen honom? Eller skulle vi ha avfärdat dem som religiösa fanatiker? Som flyktingar från Mellanöstern med barn som ett knyt i famnen istället för liggande i en barnvagn. Jag är väl medveten om att denna moderna version skiljer sig på många sätt från den fantastiska originalet i Lukas evangeliet.
Men det kan för oss förefalla lika otänkbart att Messias, den utvalde, den smorde, skulle födas på en toalett på Frölunda torg. Som att en ung flicka i ett främmande land får föda världens frälsare, kungars kung, fridsfursten, på ett trampat jordgolv mitt ibland massa djur. Där sker storheten som delar världshistorien i ett före och ett efter. Där börjar en ny tideräkning tack vare att denna unga flicka tackar ja till Guds uppmaning. Det blir jubel i himlen och änglarna vet nästan inte vad de ska ta sig till. Så en stor skara beger sig iväg för att få uttrycka den enorma glädjen. Och några herdar i trakten blir de som får veta denna överraskning och får detta besök. Gud vänder sig återigen till de otippade och förmedlar glädje och hopp. Nu går det nästan dagligen olika julfilmer på diverse kanaler på tv. De flesta med ett lyckligt slut och ofta med ett litet julmirakel inblandat. Jag tror inte att julen i sig är magisk, men däremot så verkar den kunna locka fram lite extra omtänksamhet och medmänsklighet hos oss. Jag hoppas att du vågar öppna ditt hjärtas dörr på glänt denna advent. Att du vågar öppna ögonen och se de vardagsmirakel som finns runt omkring dig. Kanske leendet hos ett barn eller en växt som börjar leva efter vinterns dvala. Jag önskar att du ska våga skicka ett leende till en främling och kanske själv bli ett julmirakel för någon annan denna märkliga jul. Tack himmelske far för att vi återigen får vända oss till dig. Att vi får fira din födelse och den storhet som du kommer med. Tack för att du inte jobbar inom några ramar och några förväntade grejer, utan du är allsmäktig och du gör precis som du har tänkt. Tack Gud för att ingenting är omöjligt för dig. Och vi lägger hela den här julen och situationen som vi befinner oss i dina händer. Och ber att din vilja ska ske denna jul. I Jesu namn. Amen. Vi sjunger Du världens ljus. Thank you.
kapellet kommer att läggas upp senare på vår YouTube-kanal. Så titta gärna in på kanalen och se den ljusbilden som vi har spelat in. Tack så mycket för att du varit med. Gud välsigna dig i den här tiden, tredje advent. Och jag önskar dig glad Lucia. Ber om att Gud ska omsluta dig där du befinner dig. Har du det tufft? Har du det lättare? Så ber om att Guds nåd och Guds hand ska få vila över dig. Tack för den gemenskapen som du har varit med och delat med oss den här förmiddagen. Amen.